oneman20voices.com. Hello queens and kings of loss, interwebos, Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar och nästa del i min Final Station-serie. Har du inte sett de tidigare avsnitten så kolla gärna i spellistan här på min YouTube-kanal. Du, innan jag sätter igång, jag frågar som vanligt, hur mår du? Är allting bra? Hoppas det, hoppas du har haft en grym dag. Vi sätter igång direkt, en ny station och jag vet inte riktigt vart det här barkar åt. Jag har pistolen framme så förmodligen kommer det gå åt helskotta ganska fort. men det ska nog bli bra. Jag har ganska bra med ammo i pistolen och bra med hälsa, men det jag behöver är mat till mina passagerare på tåget. Jag ska se vad det tar vägen och sen. Ja, det börjar ju tomt. Står det här då? John, looks like I forgot the blocker's code at home. I will be back soon. P.S. If the train comes from Elide, they have a long stop, so I should be able to make it. Okay. Well, du mår inte så bra. Nej. För att jag gissar att det är en zombie här. Yes, det var två till och med. Och jag måste ladda upp min slag. Och så skjuter vi den andra. Okej. Okay. Det är där vi är idag. Och vad står det här? Remind Mark not to get... Well, Mark didn't do his job, did he? Oh, shit. Oj, det var en seg äkel. Ladda upp slag. Nej. Nu. Och jag tog en i alla fall. Och så fick den andra ett slag. Inget slag på mig, det var inte så bra. Ja, den fanns en stol här. Den tar jag med mig ifall att det är någon dåre här inne. Här, där var det låst. Där har vi den. Ah, ta den! Nice. Pistol, titta. Bra. Rags, det var bra. Och då, den här kan ju behövas. Inte där kanske, men här. Oh, tjenare! Nej! Jag trodde jag kunde slänga någonting av det där. Det kunde jag inte. Så. Så rädd att slösa för mycket ammo så nu fick jag ju dåligt med hälsa. Så klarar jag det här? Ja, det borde jag kunna göra. Jag vill inte ha ett hälsopack nu. Däremot måste jag göra så. Naha. Är det någon dörr jag inte har tittat i? Det var låst där nere, va? Jag måste dubbelkolla så jag inte... Ja, det var det. Shit, jag är så rädd. Lite för rädd för att slösa ammo. Det är kanske inte så bra. Måste nog bli bättre på att skjuta så jag inte... Få de här smällarna och tappa så mycket hälsa. Tror nog... Antingen har han rena jäkla glamrockfrillan den här killen där borta. Eller så brinner han. Jag tror på det senare. Wow! Whoop! Okej. Okay. Good to know. Jag kände på mig att det där var någonting åt det hållet. Mm. Introducera en ny typ av zombie. God damn it. Vad ska jag göra med det här då? Jag måste ju ta hälsa. Jag kommer ju dö annars. Jag tar hälsa. Okej, nu kör vi. Ett skott missat där. Det gick bra. Det gick bra. Oh, en dörr. God damn it. Damn it, damn it. Och du ska slag och så. Hoppas jag på lite ammo här. Eller mat i alla fall. Rags. Var det inte en zombie här inne nu? Nej. Ammo. Titta vad bra. Vad är det här då? Så. Och där fanns en... Där var, hade jag vetat det. Hade jag tagit med mig den här toastolen. Som man gör. Ta med sig den här ut. Och vad är det? Wow. Här ligger ett jättestolpiller. Ljudet, obehagligt. Och du rörde sig i stereolurar också. Hoppas du gjorde det på dig med om du tittar på med hörlurar. Dear Mr. and Mrs. Wilson, we wanted to inform you that the heating sensor on your property will be changed during this week. Thank you for contacting us. Billy Croc, Heating Power Plant, Morganstern. Okay. Tycker den här är ganska skön. Jag får lite Walking Dead-känsla av tv-serien i alla fall kring den här, såklart. Och det känns ganska skönt för Walking Dead-tv-serien är någonting jag har tappat totalt intresse för.
Jag slutade läsa komiken, alltså serietidningen, vid 111 nummer tror jag. För att jag tappade intresset. Nu ska vi se vad det här tar vägen. Ja. Ta den där toastol i fejan. Men tv-serien, nej, jag tycker inte att den håller längre. Jag tycker inte alls att den håller längre. Det här såg ju inte så bra ut. Du hade pengar på det, så då tar vi det. Oh, någonting här. Scraps, bra. En lampa, ingenting bra. Jag vet inte, tittar du på Walking Dead? Oh, jo, vi gör så här. Åh, oh, snabb kombo. I don't know, Jane. He became so distant. He spends most of the time in the basement. Do you think he's cheating on you? Michelle, you there? Huh. Nej, det var inte det jag skulle. Det är lite, de försöker ändå bygga någon slags värld, att det här är faktiskt inte bara en hög med pixlar, utan att det är människor som har levt i den här världen innan jag kom hit. Det uppskattar jag. Det uppskattar jag mycket. Jag kan skjuta den där fågeln, men det vill jag inte. Okej, så jag misstänkte att det var stopp där. Nu tar vi. Okej, han är i källaren. Upper House Metropolis, Mark Will, head of Neville Station, confirmation of blocker code 3259. Bra, tyvärr så är Mark inte med oss med, eller vad han nu hette. Oj, han har ett fint galleri med tavlor i alla fall. Kan jag slå tavlan? Nej, det kan jag inte. Ja, det hjälper om jag backar när jag laddar. Det kan vara bra att veta. Nej, det gjorde det kanske inte. Oj, vad är det här då? Gunpowder. Ja. Oj! Nu kommer vi till stolpillret här och ska ner. Det här känns inte bra. Eller? Nej, det gör det inte. Holy crap, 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 crap! Wow! Intens. Jag förlorar inte så mycket hälsa i alla fall. Åh gud, jag höll andan under. Jag vet inte om du hörde det, men jag håller andan när det... Åh, titta här. Pistol ammo, medkit, food. Titta vad bra. Hjälp? Nej, inte det. Oh, lord. Okej, vi gör det här snabbt. Smärtfritt. Nej! Nej! Jag fastnade. Jag kunde inte slänga iväg den för att han stod så nära. Skit. Jaha. Oh! Ah. Det här är ju panik, fasen. Nu gick det ju, nu slösade jag hur mycket ammo som helst. Ah, tur att jag får med där, men... Ah! Irriterande när det inte blir bra. Kan jag slänga den här, kanske? Någon träffar jag. Oh! Någon träffar jag i alla fall. Men åh, oh, det här blir inte bra. Jag har ingen... Kan jag sitta? Kan jag träffa den där? Kan jag? Kom igen. En gång till. Jag kan skjuta det härifrån om du bara kommer hit. Jag vill inte skjuta de här. Det är bara slöseri. Då kan jag slå för hand. Kan jag skjuta från stegen? Oh! Kanske jag kan. Ha! Men vad du överlever... Det här blir inget bra. Det här blir inte bra. Oh, en borta. Ja, de jobbiga. Och så sköt jag lådan. Hur många skott har jag? Oh. Hopp, det där kan jag hantera. Oh. Där kan jag hantera. Kan jag ladda ett slag i trappan? Ja, det kan jag. Kan jag försöka ta två stycken här då? Oh, nu måste jag ta hälsa. Nu skulle jag ju kunna skjuta dem härifrån, men det känns ju som att om jag bara laddar ett slag så kan jag knäppa dem här en och en. Hopp! Om jag träffar slaget, det vill säga. Strategi, säger jag. Nej, de skulle jag inte ha slagit. Han har ju lådan på sig. Ah! Den här killen, han. Nu ska jag slå den här. Här nere. Så. Vad gör vi nu då? Hur löser vi det här? Ja, vi skjuter dem.
Behöver jag skjuta dem? Ja, det behöver jag. Två skott kvar. Jag tar med mig den här lådan. Shit. För det kan komma någonting ur den här dörren. Ja, det gjorde det naturligtvis. Bort. Hoppas det finns något bra här nu. Empty! Ja, det är nog så här man skulle må i apokalypsen. Allting liksom går inte riktigt som man vill. Factory key, bra. Personnel only. Heter inte personnel? Med E på slutet och inte personal. Ja, kan vara jag som är PT. Ja, men tack för den. Jag orkar inte. Ett skott kvar. Ingen bra runda på det sättet kan vi säga. Var det här dörren var? Nej, nej, nu kommer jag ut igen. Okej. Jag har koden i alla fall. Men inga skott. Kan jag skriva på den här datorn bara? Jag måste kommentera på min egna video. Det måste jag göra. Nej, det var inte här. De har ingen dator här. Ta den här datorn. Nej, det gick inte att skriva. Då skiter vi det. ska det vara. Jag vet inte, det där med kommentarerna är någonting som jag... Det är en ny erfarenhet. Jag vet inte om du själv jobbar med YouTube-videos eller lägger upp YouTube-videos, så har du säkert fått känna på det på något sätt. Vad heter? Du behöver ju mat direkt, my friend. Så, varsågod. Och du behöver också mat, för du håller på att dö. Och jag skulle kanske ha tagit hälsan till dig. Ah! Medkit! Jag vill få honom att överleva! Ah, så. Bob. Okej. Okay. Snygg skog. Hur mår du då? Ja, men du klarar det. Vad är det som... Aj, aj, aj. Nej. Jo. Jag vet inte hur den där funkar. Du blöder. Ja, jag förstår det. Du fick mat och... Jag tror att det här är sista... Att vi kommer fram... Åh, flygplats! Åh, vi har en flygplan! Jag tror att du kan klara det. Jag måste kolla kartan hur långt det är kvar. Jag måste bara kolla här. Aj, aj, aj. Ja, det funkar. Och meddelande. Gary Locke. I'm writing for order from the military. What's in the car? Nej, almost there. Jag skiter i vad som är i bagaget. Jag har förmodligen inte med det att göra. Okej. Okay. Se om jag kan... Det här kan jag inte crafta. Men lite ammo kan jag crafta. Ganska mycket ammo. Skönt, det behövde jag. Hur ser det här ut då? Oj då. Så, balans. Shit vad han blöder. Frågan är, hur långt är det kvar? Jag går och kollar hur långt det är kvar till station. Behöver jag ge honom... Åh, ja, det är en bit kvar. Om jag ger honom... Då har jag inga medkits kvar. Prutt! Jag vill inte att han går och dör. Nej, vi får ta ett medkit till honom. För om det är så att det är sista stationen, då... Ja, då klarar vi oss dit nu, tror jag. Bob, kom igen, häng in där, Bob. Yes! Han hade nog inte överlevt den där sista biten, tror jag. Jag tror jag sa det i en tidigare video, men... Jo, men det är sista! Nej, de ska inte av här. God damn it. Han ser inte så frisk ut. Får vi se vad det tar vägen nästa gång. Jo, jag vet att jag har sagt det i någon tidigare video, men mekaniken är ju väldigt enkel. Det är ju samma uppdrag på varje station och samma uppdrag på varje tågresa. Men om du kan acceptera det, så tycker jag ändå det här spelet i all sin enkelhet är bra. Vad tycker du? Vad är dina tankar? Kommentera gärna och berätta. Och som sagt, du behöver inte kommentera och skriva när ska du skriva spela Eurotruck nästa gång, för det kommer att komma Eurotruck-videos. Lugn, bara lugn. Du, tack så mycket för att du tittade. Ha en fortsatt grym dag, eller kväll, eller natt, eller vad det nu är för tid på dygnet när du ser det här. Gillar du videon så kan du prenumerera om du vill se mer lindrigt normalt innehåll från mig, men det är inget måste, det är så viktigt är det inte. Det är mest på kul jag gör det här. Tycker du om det så är det fantastiskt roligt. Men det viktigaste är att du är snäll mot dig.
och tar hand om dig, till exempel genom meditation eller träning eller vad det nu är, så du kan ta hand om människorna runt omkring dig, för det är de som betyder någonting överhuvudtaget. Det är de som betyder allt. Och det börjar med dig. Så var rädd om dig, var rädd om dem runt omkring dig. Så kanske vi ses i en video framöver och hitta på något annat dumt. Alltså, jag måste bara fråga, om du är i min ålder, typ runt 30, jag fyller 33 i år, hade det inte varit coolt om ett sånt här spel hade funnits på en av våra gamla maskiner? Alltså typ NES eller SNES. Det hade varit otänkbart när vi var så små att man skulle kunna berätta en sån här historia. Det är det som är lite coolt med det här också, tycker jag. Ja, det var sidospår. Nu, ta hand om det. Tack för att du kollade. Och alla övriga avsnitt av Final Station finns i spellistan här på YouTube på min kanal. Må gott. Tjau!